Välkomna till denna föreläsning i Företagsekonomi 1, där vi i kapitel 10 ska titta på företagsekonomiska begrepp. Vidare i kapitel 11 och 12 kommer vi titta på och jobba med kalkylering. Men dagens föreläsning handlar om företagsekonomiska begrepp. De begrepp vi ska titta på idag är följande begrepp, och vi kommer komma till dem längre fram i presentationen. Men begrepp att lära sig och bli bekväm med är inbetalning och utbetalning, inkomst och utgift och intäkt och kostnad. Och när vi har lärt oss vad som är en intäkt och en kostnad, ja, då kan vi beräkna ett resultat för företaget. Ett resultat beräknas genom att ta intäkter minus kostnader. Vi börjar med de första två begreppen då. Inbetalning och utbetalning. Inbetalningar är det som kommer in i företaget i form av pengar. Exempel på det kan vara att vi säljer en produkt och så får vi pengar till vårt företagskonto. Eller kontant. Vanligtvis brukar man ju numera betala till bankkonton. Kontanter blir mindre och mindre vanliga. En utbetalning istället avser då de pengar som lämnar företaget. Och det kan vara exempelvis om vi gör en betalning för om vi köper en produkt i vårt företag. Eller exempelvis gör en löneutbetalning. Så för att summera. Inbetalningar. Pengar som kommer in i företaget, medan utbetalningar är pengar som lämnar företaget. Likvida medel är ett annat ord för pengar. Så det brukar definieras som att likvida medel är sånt som man omedelbart kan använda för att göra utbetalningar. Och exempel på likvida medel kan vara då kontanter eller de medel eller det saldo man har på sitt bankkonto. Andra två begrepp som vi bör titta lite på är skillnaden mellan att göra en betalning kontant eller att göra det på kredit. Vi börjar med begreppet kontant. Vid en försäljning eller ett inköp så kan betalning ske kontant. Och det betyder att betalningen sker vid försäljnings- eller inköpstillfället. Så om vi säljer en produkt i ett företag och får betalt i samband med att vi säljer någonting, då har vi gjort en kontantförsäljning. Men om man istället får en betalning på kredit, då sker det efter antingen då försäljningstillfället eller inköpstillfället. Så om jag säljer en produkt i mitt företag och kunden betalar efter den har fått varorna, då sker försäljningen på kredit. Så kontant uppstår när betalningen sker vid försäljningstillfället eller inköpstillfället. Och på kredit innebär att betalningen sker efter försäljnings- eller inköpstillfället. En resultatperiod då? Vad är det? Ja, som det låter på namnet så kan man säga att en resultatperiod visar just ett resultat för en viss period. Och alla företag vill beräkna sitt resultat för att veta om man har gått plus eller minus i sin resultaträkning. Och ett resultat kan beräknas för olika perioder. Det kan exempelvis vara ett år, ett halvår, ett kvartal eller en månad. Men alla företag vill beräkna sitt resultat. Och enligt lag så måste man lämna in en finansiell rapport som kallas årsredovisning en gång per år. Men det kan finnas de fall, ganska vanligt i större företag, där man vill få en information om hur man har för resultat på även en månad.
Så, resultatet beräknas för en viss period och kallas då för en resultatperiod. Anledningen till att vi går igenom begreppet resultatperiod är för att vi ska träna på och ta med oss det här begreppet för att förstå skillnaden mellan en inkomst och en intäkt. Eller en utgift och en kostnad. Men vi börjar med inkomst och intäkt. En inkomst, den är ersättningen för en utförd prestation. Det vill säga när vi säljer någonting. Inkomsten uppstår vid försäljningstillfället. Och inkomsten är värdet i belopp på det som avyttras. Avyttras betyder samma sak som sålts, kan vi skriva kanske. Värdet på det som sålts. Så inkomsten uppstår alltså direkt vid försäljningstillfället. Och är värdet på det som vi säljer. Och avser då en ersättning för det vi har presterat till vår kund. Men en intäkt däremot, den kan skilja sig från en inkomst. För det avser den del, det vill säga en viss del av just en inkomst som tjänats in under en viss resultatperiod. Och det betyder helt enkelt att en intäkt ska fördelas på olika resultatperioder. Om det nu är så att den har tjänats in under flera perioder. I exemplet här så har vi ett exempel på där inkomsten och intäkten är på samma belopp och är detsamma. Vi kan kolla. Inkomst och intäkt. En inkomst för uthyrning av en lokal uppstår med 120 000 kronor den 1 januari år 1. Och sen så står det så här, och det betyder ju då att inkomsten är 120 000. Mer än så vet vi inte ännu. Men frågan är ju då om den här inkomsten gäller för flera perioder. Och då står det så här, hyran gäller under år 1, vilket innebär att intäkten år 1 också är då 120 000. Så i det här fallet så uppstår inkomsten den 1 januari, det vill säga här. Men eftersom att hyran gäller bara för en period, eller ett år i det här fallet, en resultatperiod för ett år, så uppgår intäkten också till 120 000. För inkomsten på 120 000 ska inte fördelas över flera perioder, utan bara en period. Vi ska kolla på ett exempel här alldeles strax på när intäkten skiljer sig från inkomsten. Men det allra vanligaste när vi pratar inom ekonomin är ofta att en inkomst och intäkt är samma belopp. Just när man gör försäljningar så är det ofta så att man har utfört prestationen och att den har tjänats in under samma period som inkomsten sker. Men vi tar följande exempel för att bena ut skillnaden mellan en inkomst och en intäkt. Vi kommer komma in på inbetalningar alldeles strax. Så nu är det fokus på inkomst och intäkt. Vi börjar läsa här. Företaget träningslokaler hyr ut lokaler. En lokal hyrs ut till kunden, tränar lätt, under ett år. Så det är intressant att veta. Under ett år ska vi hyra ut de här lokalerna. Den 1 april år 1 upprättas ett hyreskontrakt för ett år. Om vi bara läser då, vad betyder det? Ja, det betyder ju då att vi från den 1 april ska hyra ut vår lokal i ett år. Och ett år är ju 12 månader, vilket betyder att i det här fallet så blir ju tiden då från den 1 april till den 31 mars. Det är ju då 12 månader. Men om vi nu säger att det här företaget, vi antar att de ska rapportera sina resultatperioder kalenderårsvis. Det vill säga från den 1 i första till den 31
i 12:e för år 1. Och sen på det nya året då. 1:a till 31:a i 12:e. Och som vi ser här så kommer ju april till mars gå över 2 stycken resultatperioder här. Så då ska vi helt enkelt fördela inkomsten på delvis år 1 som är från 1 april till sista december. Men sen också till år 2 som är från 1 januari till den 31 mars. Man har här nere försökt visa hur man kan tänka för att fördela intäkten på 2 stycken resultatperioder. Men vi läser vidare då. Så, en inkomst för hyra uppstår med 120 000 kronor den 1 april år 1. Det har vi ju läst. Men i det här fallet så är det här beloppet nytt. Så 120 000 är inkomsten den 1 april. Och sen står det så här. 3/4 gäller år 1. Vilket betyder att intäkten år 1 blir 90 000. Och hur har man kommit fram till det? Jo, 3/4, det avser ju perioden från den 1 april till den sista december. Det är 9 månader. Och 9 månader genom 12 månader är 75%. Och därför har de tagit 120 000 kronor som inkomsten gånger 3/4, eller 75%. Och då fördelar man då intäkten, som då blir 90 000, till år 1 här. Så den här delen så har vi en intäkt på 90 000 kronor. Och det är det de visar i sammanfattningen här. Att intäkten blir 90 000 år 1. Och resterande del av inkomsten då, för den var ju faktiskt på 120 000 kronor. När ska den bli en intäkt för vilket år? Och då skriver de så här. 1/4 gäller år 20x2, eller man kan säga år 2. Vilket innebär att intäkten för år 2 blir 30 000. Och det kommer de fram till genom att ta perioden då för år 2 som är från 1/1 år 2 till 31/3. Det vill säga 3 månader år 2 ska också intäkten in på. Och det är ju 3 månader. Och 3 månader genom 12 blir 25%. Så 25% gånger 120 000 blir 30 000. Varför vi får en intäkt här på 30 000 kronor år 2. Så i den här grafen här så har vi 90 000 för resultatperiod 1. Och sen så har vi 30 000 intäkter för resultatperiod 2. Som vi kan se här. Och vad man bör komma ihåg här är ju att summan av båda årens intäkter måste bli lika stor som inkomsten. Så inkomsten uppstår på 120 000 den 1 april år 1. Inkomsten kan då summeras till 120 000. Och som ni ser här blir ju inkomsten 0 år 2. För en inkomst uppstår bara en gång vid, i det här fallet, försäljningstillfället. När man upprättar själva hyreskontraktet. Men intäkten då fördelas över 2 resultatperioder. Beroende på att avtalet sträcker sig från den 1 april till den 31 mars. Så den sträcker sig över 2 resultatperioder. Och därför fördelar vi intäkten i det här fallet på 2 perioder. Totalt sett så blir ju intäkten också 120 000. 90 plus 30 är lika med 120. Vi går vidare till vad som är en inbetalning i det här fallet då. För det har vi inte visat. Men inbetalningen var ju pengar som kommer in i företaget. Och i det här fallet så måste ju inbetalningarna helst också uppgå till 120 000. Om vi har ett kontrakt på 120 000 som ska fördelas över 2 resultatperioder med intäkter på totalt 120 000. Så vill vi också få in 120 000 från vår kund. Att de betalar hyran. Och i det här fallet så kan vi läsa att Träningslokaler AB får följande inbetalningar från Tränalett. De får 30 000 den 1 april år 1. De får 30 000 1 juli år 1 och 30 000 den 1 oktober år 1.
Så om vi då summerar år 1 så uppgår ju det då till 90 000 kronor. Och sen får man då den 1 januari år 2 30 000 kronor. Så i det här fallet så kan vi då föra in 30 000 till år 2 och 90 000 till år 1. Totalt så blir då inkomst, intäkt och inbetalningar det samma belopp. Men lite beroende på när inbetalningarna sker eller när intäkten avser sin resultatperiod så kommer åren att skilja sig mellan beloppen här. Okej, då har vi tittat på de tre centrala begreppen för inkomst, intäkt och inbetalningar vid en försäljning i ett företag. Men hur går det då till när vi köper någonting i ett företag? Ja, då pratar man oftast om istället utgift och kostnad. Och en utgift, den uppstår vid anskaffningstillfället. Och det kan vi då säga egentligen är samma sak som köptillfället. Om man säger att man anskaffar något, man köper något. Så utgiften uppstår vid inköpstillfället och det är då värdet, det vill säga beloppet, på det som anskaffas. Och det kan vi se då är samma sak som köps. Men en kostnad, ja den är ju inte lika enkel. Men den är ju på samma sätt som en intäkt är för en inkomst. Det vill säga kostnaden är den del av utgiften på en anskaffad produkt som tillhör en viss period. Och återigen här har vi ordet period och resultatperioder då. Så vi ser med exakt samma exempel, men nu istället så kan vi tänka oss att vi är Träna Lätt istället som ska hyra lokalen här. Och då står det då så här, en utgift för hyra uppstår den 1 januari år 1. Utgiften är 120 000 kronor. Och hyran gäller under år 1. Det vill säga kostnaden blir också 120 000 kronor. För det är bara en resultatperiod vi pratar om. Och resultatperioden, eller man kan säga utgiften, uppstår i resultatperioden. Så här gör vi ingen skillnad på utgift och kostnad. Men i det här fallet då? Ja, här kan vi titta lite på vad som egentligen skiljer mellan en utgift och en kostnad. Och nu är vi i avslutningen på den här föreläsningen. Så avslutningsvis kan vi då säga så här. Vad är skillnaden mellan en kostnad och en utgift? Ja, för att ta reda på det så måste vi ta in begreppet resultatperiod igen. Och då är det som så här. Butiken Bonbon i Göteborg säljer godis och de har köpt in hyllor till sin butik. Och när man har hyllor som man kanske ska ha sitt godis på så brukar man kalla det i det här fallet rent företagsekonomiskt för att de har köpt in inventarier. Inventarier kan vara exempelvis att man köper in en bil eller maskiner eller exempelvis butiksinredning som de här hyllorna då är. Inventarierna köptes för 350 000 kronor och de anskaffades den 1 januari år 1. De beräknas ha en nyttjandeperiod på 5 år. Det betyder att man tror att man kan använda de här hyllorna i 5 års tid. Bonbon betalade för inventarierna vid 3 tillfällen. 150 000 i samband med att man gjorde själva köpet, 100 000 den 1 januari år 2 och 100 000 den 1 januari år 3. Genom de här sista rutorna så kan vi egentligen bara summera det här med att vid 150 000 betalade vi, oj ska vi byta färg, så 150 000 betalade vi år 1 när vi köpte, 100 000 betalade vi år 2. Och 100 000 betalades i det här fallet då år 3. Så vi är klara med själva utbetalningsrutan. Vi gör betalningarna, det vill säga pengarna lämnar vår bank.
vid tre tillfällen, år 1, 2 och 3. Totalt sett så uppgår ju då utbetalningen till 350 000 kronor. Så utbetalningsrutan är klar. Men hur ska vi skilja på utgift och kostnad i det här fallet? Ja, vad vi då pratar om resultatperioder då, så kan vi säga att utgiften, den uppstår ju direkt när vi köper någonting. Så utgiften på 350 000 kronor uppstår år 1. Den är så att säga klar och vi kan summera ihop att utgiften totalt blir 350 000 kronor. Men nu kommer vi till det lite svårare. Nu ska vi reda ut om kostnaden skiljer sig från utgiften. Och här måste vi då titta på resultatperioder. För när det står så här att det beräknas att den här investeringen på de här hyllorna har en nyttjandeperiod på 5 år, så betyder det att vi ska dela upp kostnaderna på 5 olika resultatperioder. Så man kan se det som att vi gör inköpet här, år 1. Men vi ska använda de här maskinerna, de här hyllorna, flera år. År 1, 2, 3, 4 och 5. Efter 5 år så anser vi att de kommer vara så pass omoderna eller i dåligt skick att vi måste slänga dem. Och det här betyder då att vi kan räkna ut och fördela kostnaden på 5 resultatperioder. Så om vi tar beloppet som är den totala utgiften på 350 000 kronor dividerat eller delat med 5 år, då får vi att kostnaden per år ska vara 70 000 kronor. För varje år. Så i 5 års tid, så år 1, år 2, år 3, år 4 och år 5, så ska vi ha kostnader på 70 000 kronor per år. Och det här är ju egentligen så att man tänker att man tycker inte att det är en rättvisande bild eller att det är rimligt att man i sin resultatperiod ska ta hela summan direkt vid inköpet. Med tanke på att man kommer kunna använda hyllorna i flera års tid. Och då tycker man också att kostnaden ska fördelas på hur lång tid man kan använda hyllorna i företaget. Så 70 gånger 5 blir såklart 350 000. Och här kan vi då se en uppställning där summorna blir detsamma. Utgiften är 350 000, kostnaden 350 000 och utbetalningen 350 000. Men vad är det egentligen vi pratar om här när vi pratar om inventarier? Ja. Det sista vi ska titta på är att titta på vad som är en anläggningstillgång. Och en anläggningstillgång kan exempelvis vara just inventarier, som hyllor här i butiken Bonbon. Men det kan även vara maskiner eller bilar. Men grejen med en anläggningstillgång är att den ska användas för stadigvarande bruk. Och vad betyder det, stadigvarande bruk? Ja, det betyder att man ska kunna använda tillgången under en längre period. Och som det står här, under flera år. Utgiften, det begreppet utgiften, för en sådan anskaffad tillgång förbrukas, eller används kan man säga att det här betyder, under flera år. Och det här kan vi läsa som under flera resultatperioder, om ni minns det begreppet. Och därför tillhör det ju då flera resultatperioder. Vi ska titta på den sista delen här då. Hur kommer man fram till en avskrivning? Och vad är egentligen en avskrivning? Ja, i det här fallet så kan man säga att en avskrivning är samma sak som en kostnad. Och det kan vi titta på här. En avskrivning är som sagt en kostnad. Och en avskrivning kallas även för en värdeminskning. Så om man i det här fallet hade köpt in de här hyllorna och haft en utgift för 350 000 kronor. Det är så att säga anskaffningsvärdet, utgiften. Men i och med att vi anser att de här ska användas under en längre tid. Och det måste vara minst 3 år för att vara en anläggningstillgång. Och då så kan vi helt enkelt ta fram vad kostnaden blir, eller avskrivningen som är det rätta begreppet när man gör avskrivningar på en större tillgång.
Och när vi vet nyttjandeperioden som vi sa på 5 år, det såg vi här i exemplet, ska vi se. De beräknas ha en nyttjandeperiod på 5 år. Ja, då vet vi om att om vi tar anskaffningsvärdet dividerat med nyttjandeperioden på 5 år, så fick vi ju fram att kostnaden är 70 000 kronor. Och en kostnad kan ju då egentligen ersättas i det här fallet med avskrivning. Så avskrivningen per år blir 70 000 kronor. Nu knyter vi ihop säcken, hörni, och tittar på vad är det egentligen vi tar fram och vad är det ett företag egentligen presenterar när man pratar om resultat och resultatperioder. Ja, här har vi en resultatperiod som uppgår för under ett års tid. Så det är 1 år vi tittar på här. Och när vi har tagit fram intäkter minus kostnader, då kan vi ta fram ett resultat för den här resultatperioden. Om intäkterna är större än kostnaderna så kommer resultatet vara plus. Men om kostnaderna är större än intäkterna så kommer vi istället göra ett minusresultat eller ett negativt resultat. I det här fallet ska vi då titta på Bonbon som vill beräkna sitt resultat för ett år. De har försäljningsintäkter, det vill säga från försäljning, på totalt 600 000 kronor. Sen så har de lite varukostnader för inköp av kanske godis på 300 000. Lokalen är också en kostnad. De hyr för 48 000 kronor. De har övriga kostnader som kanske kan vara mobilräkningar eller eventuellt företagsförsäkringar och så vidare på 36 000. Men sen så har de också en avskrivning. Kommer ni ihåg vad det var? Avskrivningen var ju när vi delade upp de här hyllorna som kostade 350 000 kronor. Eller hade en utgift på 350 000 kronor. Som vi sen fördelade på 5 resultatperioder. Så för år 1 i Bonbon, det vill säga för 1 år, så var ju avskrivningen, eller även då kallad kostnaden i det här fallet, 70 000 kronor. Så därför kan vi se här att det står avskrivning 70 000 kronor. Totalt sett då så har vi summa kostnader på 454 000. Så 600 000 kronor är ju då intäkterna. Så intäkter 600 000 kronor minus kostnader. Och kostnaderna totalt är ju, jag kan skriva kostnad, minus 454 000 får vi då ett resultat. Och resultatet blir ju då 600 000 minus 454 000 och vi får då ett resultat på 146 000. Och eftersom att talet här är positivt, det vill säga 600 000 är större än 454 000, så gör vi här en vinst. Man kan kalla det att det är plus och att resultatet är en vinst. Om det istället hade varit så att kostnaderna hade varit större här än intäkterna hade vi gjort en förlust. Och då hade vi fått ett negativt tal här på resultatet. Det var allt för denna långa genomgång i kapitel 10 som är ett viktigt kapitel att titta vidare på och repetera för att lära sig grunderna i ekonomiska grundbegrepp. Som är viktiga för framtida delar i kursen och även i nästa kurser. Så titta igenom, repetera och så tar vi följdfrågor och så vidare såklart på lektionerna där vi kan fördjupa oss i de här begreppen. Lycka till nu!